Ça, ça a été de la vie de l'école, de la mouille, là. Pour tous les gars, Det är intressant, det är många av de där alltså som var äldre än du och som nu är borta. Det hela det, att det finns så att säga dokumentation, människor ännu som har varit med om de här gamla stora personligheterna i svensk musikliv. Vi har nu hållit på nästan en timme. Ska vi ge oss? Har vi pratat så länge? Ja, nästan en timme. Vi har haft lite musik emellan. Men hur känner du dig? Jag kan prata på. Du kan prata på. Ja, det är bra. Då skulle jag fråga dig. Du har alltså spelat med Sten Frykberg. Ja, vi var i Sovjet tillsammans. På Musikaliska akademin, på symfonimaterier och så. Ja, jag spelade med i Spanska trädgården med Sten Frykberg. Ja, det måste ha varit ganska, han var ju väldigt lätt på handen och spelade alltid väldigt, ska säga, följsamt och sådär. Ja. Fina kombinatörer. Märker du någon skillnad när du ackompanjeras utav dirigenter som är pianister själva eller dirigenter som är violinister? Är det någon skillnad på de som är pianister själva och har spelat den här repertoaren? Jag har inte tänkt på, jag har inte upplevt det. Jag har inte upplevt det, nej. Ja, jag hade nog tänkt mig att vi skulle prata ungefär så här länge, så jag har inte mycket mer att fråga. Är det någon av er som vill fråga någonting? Fråga Greta. Jag kan komplettera något roligt som Greta berättade när jag var hennes sämsta elev genom tiderna. Och det var att hon hade fått ett uppdrag att ackompanjera en sån här liten amerikansk violinist, en flicka. Som var ditskickad med en farbror som var kär i henne och som kostade på det hela. Och Greta sa, hon hade så liten ton i fiolen. Så det stod i recensionen där efter. Pianoafton med obligat violin. Kommer du ihåg det? Det berättar du för mig. Berätta vem du är. Jag heter Hannes Söderlind. Hannes Söderlind, ja. Ja, vi träffades i Sandviken en gång. I Sandviken, ja, det är där. Just det. Sigvard Hammar var med. Ja. Han var ju rolig. Sigvard, ja. Ja. Ja, det var en underbar musikjournalist och en underbar inställning till musik. Han satt alltid. Jag skrev på radion. Jag ville haffa folk för att man skulle säga någon skandal. Jag har också minne av Sigvard Hammar. När vi hade ett nytt generalprogram i Konserthuset, så ringde han mig dagen därpå på morgonen klockan 9 och sa, du, imorgon bitti, klockan 9, här i studion var det bra. Och så har du några skivor med dig och så ska jag prata om generalprogrammet. Och det var en order. Eller hur, Monica? Ja, jo, jag tror det. Men Sigvard var fantastisk. Han uppmärksammade musiklivet på ett riktigt sätt. Ja, underbart. Ja, vi alla älskade honom, utom några personer i Norrbotten som inte gillade honom riktigt. Men ja, vi ska inte ta om det.